Hej, det här är Niklas Folkegård på kursen 3D-modellering och animation i Open Source-miljö. I den här videon ska vi göra ett hål i en kub med hjälp av Loop Cut and Slide. Och då trycker jag Ctrl-R för att aktivera Loop Cut and Slide. Sen använder vi då Loop Cut and Slide och då är det Ctrl-R för att aktivera det verktyget och håll musen över en kant.